Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi öppna Niveas adventskalender. Och det här är för mig en helt ny adventskalender faktiskt. Det här är 24 dagars adventskalender med Nivea. Den har en liten sliv på sig som jag ska börja med att smeta av. Och det här är en jättefin kalender och den var mycket större än vad jag trodde att den skulle vara. Den har luckor på båda sidorna, det är några som har kört det konceptet i år faktiskt. Jag tycker att det är ett ganska trevligt koncept. Den är verkligen jättevacker, så det är helt enkelt 24 stycken Nivea-överraskningar i den här. Jag antar att det är allting från duschar till tillbehör och liknande. Låt oss börja öppna den här. Jag lämnar en reklamlänk till den här nedanför givetvis. Den här var väldigt billig, en 5-hunka om jag inte missminner mig. Och finns på flera ställen som Åhléns etc. Men jag lämnar en reklamlänk som ni jättegärna får använda om ni ändå handlar kalendrar. Så jag slipper hamna i personlig konkurs så här års. Men nu tycker jag att vi kör igång. Här är lucka nummer 3, det hjälper inte mig. Gud vad svåra de här var att se. 4-1 är här. Vi börjar helt enkelt på lucka nummer 1. Prenumerera om du inte redan gör det, bubbis. Nej. Är det en lucka i luckan? Okej, det är tydligen en lucka i luckan. Första är i alla fall deras Refreshingly Soft Moisturizing Cream med jojoba och vitamin E. Och den här antar jag är till kroppen. Det står faktiskt face, body och hands. Doftar helt fenomenalt. Fenomenalt gott. Jag hade aldrig använt samma kräm till kroppen och ansiktet. Men det står ju att det är till det. Men jag tror att det här är typ mer som en, vad ska vi säga, ett multi-purpose grej. Kul, bra storlek. I'm very excited. Konstigt att det var en lucka i luckan, eller? Lucka nummer 4. Du, jag ser inte 5. 2. Då ska vi se då. Här borta är lucka nummer 2. Du, jag ser verkligen inte. Det var en alldeles för rörig liten kalender. I lucka nummer 2. Ni ser inte ett skit. Det går bra nu. I lucka nummer 2 så är det ett Pearly Shine Lip Balm ifrån Labello då, som är Niveas läppbalsam. Åh jävlar vad gott det här luktade. Som en dröm. Sån här hade man ju när man var yngre. Alltså vilken jävla dröm. Det är i alla fall ett färgat läppbalsam. Helt fantastiskt. Jag har gillat de här i blått faktiskt väldigt mycket. När mina eksem blossade upp som allra värst, då köpte jag alltid de här blåa. Alltså originalet till mina läppar. För det var det som la sig bäst som en skyddande grej, så att mina eksem inte växte och blev värre. Och det kommer jag för alltid ha i bakfickan om det syter sig med mina eksem. 6-3 har vi här uppe då. Ska vi se, den är lite svår att öppna själva luckorna som ni ser. Men gud, vad har de gjort? Det måste ju vara någonting som är jättefel med det här. För att de är liksom, luckorna innanför är inte lika stora som luckorna utanför och så. Det här kan ju inte... Det här måste ju, ja. Ja, det är någonting som är väldigt snett tror jag i den här. Men det här är ju Niveas välkända cream. Det här är alltså Niveas då hudkräm för hela familjen. När du behöver fuktighetsbevarande hudvård för daglig användning. Det här är ju egentligen en återfuktande kräm som mjukgör då. Och den här säger ju alla är en exakt dupe på La Mer's Moisturizing Cream. Jag kan inte svara på det, men det här är ju liksom the OG. Jag tror att alla någon gång har öppnat, känt, luktat på en sån här. Det är en absolut bästsäljare. Och alltså om man går in på ett ålderdomshem så finns ju den här på varenda kvinnas. Den här eller Olays dagkräm finns ju på varenda kvinnas nattduksbord. Helt OK, kul grej att få. Full size också. Det var lucka nummer 3. Som sagt, jag vet inte riktigt hur det tanken är innanför den här alltså. Men vi får se. 4 såg jag ju någonstans innan väl. Där är lucka nummer 4. Den öppnar man här bara tydligen. Väldigt oklart koncept, men jag fattar inte varför det är dubbelluckor. Oj! Nämen. Det här förväntade jag mig inte. Det här visste inte jag. Nivea har tydligen en beauty svamp. Och nej, den är jättehård. Vilken besvikelse. Men den måste vi testa. Designed with care. Det är inte alltid alltså hårdheten som spelar så stor roll. Jag visste inte att Nivea hade någon typ av såna här
produkter. Så det är ju jätteroligt verkligen. Än så länge så sjukt bra full size grejer och allting. Kul med en liten svamp hörni. Det är bara lite oklart med insidan här. Här borta har jag lucka nummer 5 och vart är själva... Vart är själva öppningsdelen då? Jag får trycka in den här då. Här är det någonting och där i är det en Peel Off Urban Skin Detox Mask. Så det här är en mask, de här vet jag att de säljer, det är ett tvåpack liksom man... Så. Men man sätter på den på kombinerad hy eller oljig hud som skonsamt tar bort döda hudceller och rengör huden på djupet. Har inte testat. Det var nummer 5. Har vi nummer 6 på den här sidan med eller? 8, här har vi 6. Ska vi se här. Den var på rätt. Även där verkar det vara en sheet mask tror jag. Det är en Natural Radiance 10 Minute Sheet Mask som ger Radiant Glow, Moisture Boost och Smooth Skin. Den har Argan Oil och Shea smör i sig. Allting luktar så gott, jag tror att det är någonting här i som doftar av sig. Jag har inte testat några sheet mask från Nivea heller. Mitt i luckan så avbröt jag lite grann. Men jag har inte testat några sheet masks ifrån Nivea. Jag har testat väldigt lite, men den är biodegradable, vilket jag verkligen tycker om när det kommer till sheet masks. Superkul, den här får vi definitivt testa och se vad Nivea har att komma med. I lucka nummer 7 som är här så har vi någonting stort. Vad har vi här då? En tvål kanske? Nej. Designated with care. I don't care. Let me see. Ah, okej. Okay. Det här är som en sån här liten, det här vet jag vad det är. Som en liten mitt som man kan exfoliera ansiktet med eller tvätta bort smink med och så. I mikrofiber typ eller någonting sånt. Jag antar att de här kanske är gjorda för adventskalendern men inte alls dumt. Jag älskar också att det kommer i papper. Insidan är också allting i kartong och papper. Så att man slipper använda plast vilket är fantastiskt. Det gör en jättestor grej i min pluslåda. Nu ska vi leta efter lucka nummer 8 som gömmer sig här borta på flanken. Och där är det, ska vi se, en Glow Rice Scrub, den är ny tydligen. Det här är alltså en Organic Rice Bio Raspberry Scrub och det ser ut att vara typ cellulosa som är själva, ja men det är väl ris förresten, vad håller jag på med? Men det ser ut som en väldigt snäll scrub, jag vill lukta på den här. Mm, luktar verkligen mycket ros, gud vad roligt och full size också. Shit vad kul, Glow Rice Scrub, how to use it. Blöt ditt ansikte med vatten, massera försiktigt in produkten, undvik ögon och läppar och skölj av. Så fin! Lucka nummer 10 är i dörren bredvid. För vi var väl på det? Nej! Vi var på lucka nummer 9, hoppa inte över grejer. I lucka nummer D. Så är det min favorit. Det här är alltså Labello originalet och jag vet inte hur många såna här jag har gått igenom. Det här har alltså varit räddningen för mig när mina eksem har varit. Det är ett helt basic läppsyl men just det här skyddande att den är väldigt, nästan lite vaxig har legat som ett skyddande så att mina eksem inte har växt vilket har varit magiskt. Så den kommer alltid att ha ett speciellt litet plats i mitt hjärta liksom. Nu går vi vidare till 10. Och i lucka nummer 10 så är det också någonting större. Oh! Okej, det här är Niveas Gentle Eye Makeup Remover. Och den här är tvåfasad egentligen, men den har väl skakats runt lite nu. Så den är också olje då och allting som man kan ta bort allt smink och vattenfast och så med. Väldigt, väldigt poppis. Jag vet att den är väldigt omtalad i min smink- och skönhetsgrupp på Facebook. Jättekul, gud det är så bra storlekar i den här. Och alla utfyllnader har varit jätteroliga. Där är nummer 12, här har vi nummer 11. Och i lucka nummer 11 så har vi en deo. Nu ska vi se, det här är Niveas Dry Comfort 48 Hour Protection Antiperspirant. Och jag har ju ett himlans problem med deodoranter, det vet ni om ni har följt mig ett tag. Jag har testat allt på marknaden tycker jag och ofta funkar de men de funkar inte så länge så. Det här är en av de deosarna som jag alltid går tillbaka till. Snälla, de är, gör det de ska, de doftar gott, de doftar liksom, ja men, nytvättat typ.
Helt fantastiskt, tycker jag jättemycket om. Kul grej, speciellt i full size hörni. Lucka nummer 12 har jag här borta. Det var en stor en. Nu ska vi se här. Oh, en bathbomb kanske. Det står inte vad det är för någonting. Nej men vet du vad, det här är nog en sån här skrubbsten till fötterna förresten. Som man håller då och så ska man skrubba fötter och få hårdnader och så. Mm, det tror jag att det är. Det hade kunnat vara en bathbomb, men det är jag ganska säker på att det är. Det står ingenting eller så. Men det kan det nog vara. Det var alla på den sidan va? Det var halvvägs så det kanske känns rimligt. Vi snurrar på den. Lucka nummer 14 är där, men det var 13 vi skulle på. Vad här borta är 13. Ska vi se. Och i lucka nummer 13 så är det Refreshing Cleansing Wipes med 0% alkohol. Kul, ta bort vattenproof makeup etc. Jag använder inte direkt sminkservett, i alla fall inte som det tanken är att det ska användas. Däremot så använder jag en hel del för att få bort saker från händerna och sådär när jag filmar och så, eftersom jag inte har något rinnande vatten i vardagsrummet. Kul, tror att det är många som tycker om också. Även om det inte är min absoluta favoritgrej så tycker jag att det är en kul grej. Jag behöver aldrig köpa wipes, det kan jag säga, efter adventskalenderöppningar. Lucka nummer 14. Här matchar luckorna lite bättre. Där är det två stycken små såna här. Det är i alla fall två, oftast får vi bara en dag i utfyllnad. Såna här små tofsar. Jättekul. Vi har fått väldigt bra full size storlekar så att lite utfyllnad gör absolut ingenting. Det är också en väldigt väldigt billig kalender. Så inga konstigheter. Lucka nummer 15 letar jag efter nu. Den är här. Nu ska vi se här vart jag får upp den någonstans bara. Det är inte alltid givet alltså. Där. Där i är det också en mask och det är deras Urban Skin Detox 10 Minutes Sheet Mask. Den gör, den detoxifier, nermattar och refreshes skin. Också kul som sagt, inte testat några sheet masks därifrån så det vore jättekul att testa. Nivea har ju varit med i gamet ett tag så det är klart att de ska ha sheet masks liksom. Lucka nummer 16. I lucka nummer 16 så har vi ett litet Labello, men det är en lip scrub. Den har lite räfflor på sig också. Det är helt enkelt en lip scrub som du kan skrubba läpparna med innan, eller när du är torr på läpparna. Kul, jag visste inte att Nivea hade läppskrubb heller. Jag älskar formatet med läppskrubb, att man bara behöver göra så här. Fantastiskt. Verkligen fantastiskt. Vart har vi lucka nummer 17 hörni? Ni ser ju bara halva kalendern, jag ber om ursäkt. Lucka nummer 17 är här nere. Och i lucka nummer 17 så är det en deodorant. Och det är deras Black and White Invisible. Jag har väl testat den här någon gång tror jag. Men jag kommer inte riktigt ihåg vad jag tyckte om den här. Jag ska bara dofta. Ja, den doftade som de andra. Jag vet inte riktigt, men jag kommer definitivt ha kvar för att jag behöver som sagt byta deodorant ganska ofta. Oftare än de tar slut liksom. Så det tycker jag om och vi har pratat om det och vi behöver inte köpa om det hela natten. 18. En liten bath lily. Inget konstigt att det är lite utfyllnad. Det är som sagt en väldigt väldigt billig kalender. Och det har varit väldigt lite utfyllnadsprodukter. Så ja. It's okay. 19 då. Den är här borta. På hörnet. 19 är det är ingenting i nummer 19. Det måste ju ha blivit någonting som är fel kanske, men det är ingenting där i. Jag får riva upp den sen och se om den har ramlat ner längre ner liksom. 20 då går vi vidare till. Så ska vi se. Där i har jag en shower cream, Rich Moisture Soft. Ska vi se. Jag har inte haft någon dusch ifrån Nivea på väldigt väldigt många år. Vi brukade ha det hemma innan, men vi har inte det. Åh, älskar i alla fall den här. Vilken härlig doft. Superfräsch unisex doft skulle jag säga. 20 21 21 så är det en Labello och det är Blackberry Shine, så jag antar att den har lite färg i sig. Absolut fantastisk, också full size. Luktar den något? Luktar berry också. Jätte härlig och fräsch. Lite shine på läpparna gillar vi ju alltid.
22 har jag här borta då. Så om den har fallit ner produkten så borde den ju vara i den här luckan då. Det kan det nog ha varit, men jag slängde iväg en produkt. Det kan ha varit den här som var i förra luckan och det var en liten nagelfil och det vet ni vad jag tycker om, så pratar vi inte om. Det här är Q10 Power Anti Wrinkle Eye Cream och det här ser ut att vara i full size. Så roligt, en full size ögonkräm. Hudens naturliga försvar mot tidigt föråldrande och är skyddande och har antioxidanter i sig. Roligt, kul och full size också. De har varit väldigt schyssta med storlekarna tycker jag. 22 var ju det, så vi ska ha 23. Nu ska vi se här. Oj. Där är en till face mask och det är deras Bye Bye Dry Skin. Och det är också två masker då, eller två omgångar. Det är deras Face Mask Nourishing Honey och Natural Almond Oil. Så den här är alltså en återfuktande mask. Gud vad spännande, man har på sig den i 10-15 minuter och sköljer därefter av. Spännande! Sen är det då lucka nummer 24 som är den sista luckan i kalendern. Och där i har vi en travel size på deras micellärvatten 3-in-1 makeup remover för känslig hud. Gud vilken trevlig produkt och vilken trevlig kalender. Jag hade inga egentligen förhoppningar på Nivea, måste jag säga. Jag hade ingen aning om vad jag väntade mig, men jag är över förväntan. Det är väldigt mycket saker som jag vill ha kvar, vilket känns jättekul. Nu i bild så kommer ni få en liten sammanfattning på allting som är i den här kalendern. Men överlag tycker jag det är jättekul. Jag tycker det är jättekul med den här lilla makeup-spanschen. Vi fick lite full-size-grejer, ganska mycket sådana roliga utfyllnadsprodukter, sheetmasks och sånt är alltid roligt. Så himla rolig kalender verkligen, speciellt för 500 spänn. Bra jobbat Nivea. Och en jättesöt kalender. Det får man ju verkligen ge den. Om ni är sugna på att handla den, använd jättegärna mina reklamlänkar. Prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi faktiskt igen i min nästa video. Hej då!